Annars ser man tofsen. Ja, det där är jättefint. Det är bara de här trosmärkena, men det kan man ta bort. Det kan man göra. Ja, där är snyggt. Jag ska bara vrida rumporna. Det här är jättefint! Åh, vad snyggt! Förlåt. Nu kommer man börja skrika. Jag ville bara få bort. Det blir väldigt, väldigt långt tyget. Ska jag pulsa fram det? Och det är jävligt snyggt alltså. Om man kan få med hela tyget så är det bara snyggt. Eller så backar jag så går jag om igen. Ja, precis. Jag tror nästan det. Vänta. Ja, okej, kör där. Det här är jättefint. Det här är snyggt. Nej, jag måste byta kort. Okej.